Ja, då är det solglimt igen och Krist och Lisbeth är på väg hemåt. Och de önskar oss farväl och välkommen till Svedala. Och ja, det är alltid tragiskt när människor de ger sig iväg. Och Krist och han tutar lite grann för synsfullt här. Och nu är det då bara passagen genom grinden och sen så är de på väg hemåt mot Sverige. Ja, sådär. Sen är de borta. Och det är 350 mil de har framför sig. Hej då.